Paninha. Vem. Minasan. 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 Allt löv är ju involverad i den klubben med grabbarna. Och 48 sekunder in i första perioden så utvisas Kunnas spelare nummer 18 Sara Avons 2 minuter för otillåten träning. Det här är det man kollar.
Ja, men du hälsade ju på honom innan. Ja, ja, men det förstår jag. Det är lugnt. Men visst var det bra? Nu måste vi bara lägga det där sista, det där lapplagret. Mycket bra, Fumla! Fumla spelar så bra. Ja, men ful. Om det ligger för tjockt så kommer det bli ojämnt. Ja, bra. Nej, det är inte så. Hon ville bara att vi skulle veta att hon är ledsen att hon inte kommer fram eller så ordentligt. Hon sa att det är lite Thank you.